välkomna till andra avsnittet av julkalender alla MCs. I dagens julkalenders avsnitt kommer ni att få se. Ni kommer få svar på era frågor som ni ställde till mig i förra avsnittet. Jag och min lillebror kommer att leka en liten lek. Så jag tänkte börja med idag är att säga glad andra advent, om man kan säga så. Jag vet inte riktigt om man gör det, men jag gör det i alla fall. Kanske en ny trend här i Sverige har skapat. Nu tänkte jag i alla fall svara på era frågor som jag fick. Och det var ganska mysiga frågor. Handlar om julen och så. Första frågan är, vad brukar ni äta på julafton? Vi brukar äta en sån här typisk svensk julmat, kan man kanske säga. Vad önskar du dig i julklapp? Jag önskar mig en Canon 700D. Jag ska med berlocker till mitt Thomas Sabo-armband med en parfym, ett dagsljussekt, en Stockholmsresa, ett puffskydd till mikrofonen, mjukisdress från Cubus, presentkort från Yves Rocher, som vissa stävande man uttalar det, för alla uttalar sjukt olika, och sen Bare Minerals startkit. Hur har du planerat inför jul? Jag har bestämt, eller jag har skapat nya traditioner här i familjen. Jag har sagt till mamma och pappa att jag inte vill se. Vi ska inte ha några julklappar under våran gran. För att jag inte vill se dem. För man kan så lätt se vad det är. Och jag blir inte överraskad alls på julafton då. Hur vill du att din jul ska se ut? Jag vill att min jul ska se ut som världens mysigaste jul. En vit jul. Tro mig, det har kommit snö. Kolla bara. Halleluja, här har vi snö på taken. Yeah, halleluja. Woohoo. Snö var det här. Hur firar din familj jul? Min familj firar julen som man brukar fira jul, antar jag. Vi stiger upp på morgonen. Då får alla barn öppna ett morgonpaket. Sen att vi frukost tillsammans, och då brukar vi antingen äta blöta eller tomtegröt eller risgrynsgröt eller vad man kallar den. Sen flyter dagen på, man fixar lite inför middagen och man klär upp sig, man fixar till sig. Sen runt tre tar vi fram fika. Det brukar vara massa kakor och bullar och lussekatter och pepparkakor och glögg och julmust och allt vad det kan vara. Och då sitter vi och ser Kalanka tillsammans as a traditional thing. Efter det börjar vi fixa med middagen, stöka fram allt, börja värma och massa sånt. Sen kanske vi äter runt 6-7 någon gång där. Och sen runt 8 öppnar vi paketet. Vad tycker du om julen och december? Julen är min favorithögtid. För att jag tycker den är jättemysig. Man får vara tillsammans. Man får öppna julklappar. Man får äta gott. Man får baka. Och det är massa sånt mys. Och december älskar jag för att det kommer snö. Vem älskar inte snö? Så shit. Ser du Kalanka på jul? Jag ser alltid Kalanka på jul. Vad tycker du om att de har tagit bort vissa delar? Jag tycker det är patetiskt, det är pinsamt för Sverige. För att det är ingen som tar illa upp förutom svenskarna. Och det tycker jag är helt unbelievable how Sweden can do this to us. Nu till det grandfinale. Nu ska jag ta fram min lillebror och så ska vi leka lite. Vi ska leka en pepparkaks, eller det här är min lillebror förresten. Säg hej. Hej. Vi ska leka en pepparkakslek. Man får 3 pepparkakor var. Mums, eller hur? Ta dem då. Ja. Och vi ska köra den som först ätit upp. Alltså man ska, det är så här. Jag lovat alla lite här när man var små. Den som, man ska äta upp dem här så fort som möjligt. Och den som visslar först. Nej, hej, hej. Den som visslar först vinner. Om man får inte ha något att dricka eller någonting, så vi har ingenting här man kan dricka. Fattar du hur det går till? Mm. Ja, du ska äta den så fort som möjligt och sen vissla. Mm. Okej. Okay. Jag suger på det här. Okej, okay, Klara.
färdiga, gå. Jag kan ändå inte vissla. Nej, jag har tandställning. Det var det för den här, det här avsnittet. Kanske var lite roligare än förra. Jag tänkte ställa er en fråga som jag vill att ni ska svara till. Ni ska svara på tills nästa avsnitt, alltså nästa vecka. Och frågan lyder så här: hur brukar du och din familj fira julen? Puss och hej. Pepparkakspastej!